Hej och välkommen till En plats under solen. Idag vill jag visa er mina snäckor, några av mina snäckor. Det här är Sinia som jag sådde 28 mars. Idag är det 12 maj, så den är 1,5 månad gammal. Jag sådde i plast med toalettpapper på. Jag har video i min spellista, alltså olika frön. Titta hur jag gjorde det. Så nu ser jag att det är dags att sära på dem. De som är, som ni ser, ganska stora, de börjar skymma. De som är lite mindre, och ta näringen från dem. Så de vill jag sätta in i, ta ut och sätta i separata krukor. För att tyvärr, fortfarande, vi har minusgrader ute här i Skellefteå, zon 5. Och jag kan inte sätta ut dem, och jag är lite skraj att sätta dem även i växthus. Den är inte uppvärmd. Så nej, de får bo hos mig inne i huset någon vecka till. Här är rödbetorna som jag sådde också i snäckorna. De mår mindre bra. För att jag tror jag har misskött dem lite grann. Har inte gödslat tillräckligt, och de saknar lite näring. Plus att jag tror att jag sådde dem lite för tidigt. Eftersom jag kan inte plantera ut dem, och det skulle jag ha gjort vid den där storleken för jättelänge sedan. Så nästa år kommer jag att så dem lite senare. Nu minns jag inte, men jag hade skrivit ut det någonstans när jag hade sått. Så jag väntar ut ett par veckor extra kanske innan jag sår de med snäckorna. Men jag tror många som hade provat, och jag har sett bilderna från er. De mår jättebra och är faktiskt jättefina. Som sagt, lite kärlek saknar dem. Och eftersom jag har så mycket plantor, så min kärlek räcker inte till allt. Så, ska vi titta på den där sinjan. Nu faktiskt, jag vet inte, jag har tagit fram flera olika krukor som eventuellt jag ska plantera om dem. Då är det något roligt att öppna den. Jag har inte öppnat den på jättelänge. Och se rotsystem. Hur den mår. Om man tittar neråt. Är fullt med rötterna. Och jag vattnar. Jag hade den i en sån här liten. Plasttråg. Som jag vattnade underifrån bara. Förmodligen de har jag gödslat lite bättre. Då ska vi se. De som är stora kommer att eventuellt kanske jag fyller på med mer jord, planteringsjord. Planteringsjord jag köper och använder nu i många år. Det är ICAs planteringsjord. Jag tycker att den är väldigt fin i konsistens. Bra näring tycker jag. Och nu måste jag röra sönder rötterna. För att jag kanske måste flytta ut lite. Blir för trång. Som ni ser, det är fullt med rötterna. Den där är inte bra. Men den där, jag ska ta fram min verktyg som jag har. Jag hade köpt sådana där spattel på Biltema. Kostar 30 eller 40 kronor, jag kommer inte ihåg. Men den är som suveränt att lyfta upp rötterna just, eller plantorna från snäckorna. Eller sådana där silgaffel. Vi ska se vad jag kommer att använda. För att den där första, då vill jag lämna kvar. Och den där vill jag ta ut. Så jag ska försöka bryta sönder jorden utan att skada rötter så mycket.
Så vet, när man sen tar ut dem, då blir det som lite lättare. Man tar upp dem. Alltså, jag tar och så. Försiktigt lyfter upp. Så. Nu är det skugga från mina händer. Jag ska försöka vrida lampan. Så den ser ut. En klump med rötter. Superfin, tycker jag. Toapapper, som ni ser, i princip allt borta. Den hade förmultnats. Och den där vill jag sätta i en separat kruka. Rutan är så pass stor så jag tror jag kommer att använda den. Rötterna är så pass... Se hur ska jag göra så att ni ser. Jag kommer nog att vicka ihop lite grann. Jag tror jag ska göra det försiktigt utan att skada. Nej, det gick inte så bra. Så. Om det ligger mot kanten, det gör ingenting. Här ser ni, det är hjärtelblad. Så man brukar säga att man kanske... ska inte så längre än så. Jag vet faktiskt inte hur är det just med sinja. Om den kommer att ge sidorötter på den där delen av stammen. Men jag ska googla. Och se lite mer om det. Och så nu kommer jag att fylla i med planteringsjord. Från ICA. Jag kommer inte att gödsla 2 första veckor. För att det finns tillräckligt med näring i jorden. Nyköpt jord. Som planta klarar sig i minst 2 veckor. Så trycker jag till. Inte så hårt men lite grann. Så att jag tror jag måste sätta pinne, stöttpinne för den. Och sen, ni får gärna skriva, det visste jag inte heller om man ska toppa den, alltså det vill säga ta bort övre delen så att, som många andra blommor, kommer att skjuta skott vid noden på bladen. Så vet ni mer än mig, sinja är det andra året jag odlar. I snäckorna första gången. Så skriv gärna kommentar. Att nej, du får inte toppa. Du kommer inte att sida tillväxt. Eller tjuvar som vi brukar säga när vi pratar om tomater. Och jag blir väldigt tacksam. Som sagt, jag kan mycket men inte allt. Speciellt när det gäller nya sorter av blommor eller grönsaker som jag har inte odlat tidigare. Det är som till exempel, jag har aldrig odlat mangold. Och imorgon hade jag tänkt så dem också i snäckor. Får se. Några saker, som sagt, eftersom jag har inte provat. Några kommer jag att frösa i vanligt jord. Och några i snäckorna och se resultat inför vilket som är bäst. Nu började jag sålde ganska många plantor nu så jag börjar få lite mer plats i huset. Får se var ska jag pinne. Förlåt att jag var inte riktigt förberedd på det. Men jag kommer att sticka in pinne och sätta mina naglar och sätta en ring runt om så den hålls fast, hoppas jag. Ja. Så. Och nu är det bara vattna. Jag hoppas att jag kommer ihåg att det är sinja.
Aha. Förlåt, glömde pumpa. Precis fyllt på med vatten. Så ni har sett vilken fin rotsystem i snäckorna. Jo, här den är inte så fin och fräsch. Och kanske behöver lite näring. Så jag gör så att jag fyller på med extra jord. Och den får fortsätta växa i snäckan. Försöker fördela. Och så vattna lite. Och som sagt så snurrar jag tillbaka alltihop. De som är små och behöver lite mer tid på sig. Kolla nästa. Den är jättefin och den är jätteliten. Den kommer att stanna kvar. Den kommer att flytta ut och den kommer att flytta ut. Så ni ser det funkar. Har de varit ungefär lika halvstora och halvsmå kanske i den där storleken, då skulle jag nog fylla på med mer jord och gödsla lite till innan det blir dags att flytta ut dem. Men som sagt, de växte ojämnt. Jag vet inte varför. Fråga mig inte varför. Jag trodde att jag gödslade dem ordentligt. Men som sagt, snäckorna. Vissa frön jag hade sått. Gud, vilken var det? Alltså så, lite mindre frön. Någon blomma, sommarblomma. Minns inte vilken det var. De grodde aldrig, de ruttnade. De var för små. De är nästan som ljusgående frön, skulle man nästan tro. Så snäckorna är bra, men inte för alla sorters frön. Så om ni ska testa och prova göra snäckor, så så inte alla frön. Testa bara några. Och de andra prova göra enligt er gamla metod. Som ni har gjort i flera år. Så ni ska inte misslyckas. Jag kan inte berätta exakt alla frön. Vilka som funkar, vilka som inte funkar. För att jag såg inte allt. Jag såg inte samma sommarblommor. Jag såg aldrig, eller jag driver aldrig upp kål. För att jag tycker det är slöseri med tiden. Jag tål inte kål riktigt. Jag har problem med magen. Med matsmältningssystem. Så om jag ska så dem. Och så måste jag skydda dem. Och så de då. De tar alldeles för mycket plats i trädgården. Och så kommer larverna. Eller massa andra flugor. Och så äter upp dem i alla fall. Fast du skyddar dem på alla sätt och vis. Nej, inte kål i min trädgård. Det har jag bestämt mig för några år sedan. Så. Jag hoppas att ni som hade sått några frön kan också kommentera och skriva vilka frön ni har provat. Vad blev det för resultat? Bra, dåligt. Så kanske jag kan också fylla på banken på något sätt att det här sort grönsak eller blommor går bra. Den där går inte bra. Så det i, på vanligt sätt i jord eller något annat, vermikulit eller ja, you name it. Så tack för att ni tittade på mig. Jag hoppas att det var lärorikt för er att se en snäcka efter ja, en och en halv månad. Hur det utvecklas och hur det funkar. Tack och prenumerera på min kanal. Nu är vi snart 600 personer som följer mig. Jag väntar på julande 1000 personer. Då kan jag köra livesändning via min mobil. Och då kan jag visa mer av min trädgård när jag är utomhus.
Och jag behöver inte konka med mig hela datorn. Och jag tror det blir väldigt intressant för er att se hur det ser ut hos mig. Och vad jag har för saker som jag odlar och vad som växer hos mig. Tack ännu en gång och välkommen åter. Hej då!